Majken Johanssons intensiva, energiskt koncentrerade, skoningslösa poesi hör utan tvekan till 50-talets viktigaste och märkligaste. Hon var som ett barn, tycker jag, som vågade komma ut med alla sina känslor. Och det skulle vi behöva lära oss mer, tror jag, allihopa. Så det låter när mitt munspel och jag vi gråter. Som en hund som hickar av skam. Ett kräk som ej ens gitter ljuga. Och som en raspande fuga på kam. Och med kådan i kläm. Ja, som en inneklämd fuga. Som låter så som det låter när mitt munspel och jag vi gråter. Min sista levnadsdag var ju en sån, eller hon var vid medvetande ännu, var ju en så glad dag. Hon verkligen upplevde bottenglädje. När jag tittar igenom de kort jag har av Majken så möter jag idelglada leenden. Det var ingen fotograf som behövde få henne att säga omelett för att få fram ett leende, utan det var spontant som hon log och var glad. Och jag tror att de flesta människor som mötte henne har just fängslats av denna glädje. Ändå så är det där ju en ensidig bild av Majken, även om Majken ville dela sin glädje med andra. Det var ett ord hon tyckte om i Ivar Harris översättning av Lukas evangeliet. Dela min glädje. Det ville hon. Men så fanns det också en annan sida. En dikt i hennes allra sista diktsamling, Djup ropar till djup, slutar: tomhet och sug, sug och tomhet, skräck från alla sidor. Öresund, vad du skrämde mig som barn. Min nya badboll stal du med ett slurp och gav åt Danmark. Ett farligt odjur avlades vid synranden. Färjan som kanske tänkte vända och komma in och köra över mig på sanden eller gå till botten med alla som åkte på den. Bägge deras följd av din lömskhet, kalla svartdjupa havet som man kan dö i. Idag tämjer ett badhusplank dina vågor och anflocken som lojt betraktar den ursinnigaste crawl, ett avvikt uppstänkande av oandlig energi mot himlen. Hotet i dig ligger på en annan botten. Så som ett upprört hav, ett som icke kan vara stilla, är den ostillades fruktan för sitt eget djup. Det finns, hon har sparat en anteckningsbok från slutet av 40-talet. Där finns några av hennes tidigare dikter också. Och skolvisor och sådär hon skrev. Men också en del från Lundatiden. Från 1949 finns några där riktigt spyr ut sitt äckel och sin ångest över hur det såg ut. Och det börjar en uppsats till exempel: vanitas vanitatum, fåfänglighetens fåfänglighet. Allt är fåfänglighet. Ingenting som utgått ur människomun är sannare än detta.
Alla andra visdomsord bleknar bort, blir löjliga, blir halvsanningar i jämförelse med denna dom över människan. Låt mig spotta på kärleksbudet, låt mig spotta på Pauli vackra ord om kärleken som salvelsedrypande frikyrkopredikanter uttrycker det. Låt mig hångrina åt profeternas skitmalliga visdomsord om människorna och livet, ty intet har någon som helst giltighet bredvid detta till synes tragiska, men en själva verket strängt objektiva och lugnt konstaterande påstående om människan och hennes id och ävlan. Ty var finner jag allt världens avskräde, var den avskyvärda stanken, var den vidriga ruttenheten om ej hos människan? Det som syntes bäst i Lund i början på 50-talet, det var Majken. Hon var intelligent, fräck, snabb, lärd, mallig. Jag ser henne framför mig på Lilla Fiskargatan 5 i Lund där vi bodde. Står i vårt vardagsrum i gul blus och askar på mattan och har en mycket stolt, högfärdig nacke skulle jag säga. Och strödde sarkastiska kommentarer omkring sig. Jag kom ju till Lund ur min frikyrkliga miljö där det var hängivelse som gällde. Och i Lund var det inte fråga om hängivelse, utan där var det fråga om skepsis, distans. En skälvning kläddes över med en axelryckning, ett patos rundades av eller spetsades till med en ironi, och en smärta fängslades i något gammalt fint versmått så att man skulle kunna hålla den på avstånd, en tercin eller en villanella. Min längtans blåa blomma, den älskade mitt liv. Och vänliga makter, haft tack för att hon finns. Och soliga morgon som låter mig se din mun, dina ögon, ja allt som är du. Villanella på en spik. Allt som är du. Spiken syns ömsom krokig, ömsom rak, genom det fluidum som fyller livets skriva. Vem hoppas inte kunna ändra soppans smak? Hopfösta sörplar under samma tak, tyckmycken trutarna och det som skapats att sliva. Spiken syns ömsom krokig, ömsom rak. Hopfrysta guppande i samma vak, drivs likväl alla att mot var sin iskant triva. Vem hoppas inte kunna ändra soppans smak? Liksom nu nåd och nöd syns vara samma sak, så genom ögonspringans omilt fläkta reva syns spiken ömsom krokig, ömsom rak. Den första gången jag såg Majken, det var alldeles i början på 50-talet i Lund. Där fanns det ju en litterär studentklubb och jag var nedbjuden som relativt ung uppsvensk poet att deklamera någonting där. Och det gick inte särskilt bra. Jag kände ett motstånd eller en oförståelse i luften. Men det blev som det alltid blir i sådana där sammanhang, det blir en fortsättning på natten i någon vindskupa. Och där samlades ett antal för mig okända intelligenser, unga litteratörer. Och den som var mest bitsk i sin attack och som verkade kolossalt beläst i det moderna och som tyckte jag var den intelligentaste av alla, det var en flicka, 20-årig flicka, som hette Majken. Så blir det också som det ska. Det är inte bara mun högs, utan det skulle vara inmundiga saker.
Och det slutade alltså. Som det gör när kritiska intelligenser själva befinner sig i kris. Det slutade grovt. Och på den tiden så var det en, tyckte man, det fanns en viss skola som tyckte att när man analyserade och talade om poesi, det skulle man gå rakt på texten. Man skulle strunta i de biografiska och de sociala omständigheterna. Man skulle så att säga obducera själva textkroppen. Och, men här satt ju alltså en mycket självbiografisk ung blivande diktare och började hulka och gråta. Sveriges Radio, Lyrik i Lund. Ett program från en studentafton om 40-talism och 50-tal. I den första boken hade Majken Johansson fräckt genomskådat sin ungdoms utedansbanor och betraktade livet som ett blad rivet på morfo i almanackan. Bakom dikterna leker hon nu en gråtande lik och hon förklarar själv sin position med orden. Och därför är det inte något försök att vara kvick när jag hela tiden talar med kluven tunga och ser ju gladare ut desto mer jag fasar. Munspelsvisa till Nils Ferlin. Så det låter att ett munspel och jag vi gråter. Som en hund som hickar av skam, ett kräk som en sitter ljuga. Jag sitter på hela helvetets yta. Sen går jag, ena benet först och det andra senare. Jag går storsniftande omkring, det rör ingen, det andra senare. Hon var när hon kom till Stockholm 1953, var hon gravt alkoholiserad och hade bakom sig två mycket allvarligt menade självmordsförsök, var det uttryck hon använde när jag en gång talade med henne om det. En gång 1951 så cyklade hon från Lund till Markaryd och hade samlat ihop en massa tabletter och gick in i skogen och tog dem med vischevatten och vaknade först efter flera dygn alldeles sönderäten i ansiktet av insekter och kryp och släpade sig till vägen och blev upplockad. Men efter studierna där i Lund så flyttade hon upp till Stockholm. Det var väl nästan en flykt, men hon kunde inte fly från alkoholen och inte från ångesten heller. Men så kom ett för henne glädjande inslag. Hon blev bekant med någon som hon kallar S i sina dikter. Och så den människa som hon kom att älska mycket, som betydde mycket för henne hela livet. Men genom ett tragiskt skeende så rycktes den älskade ifrån Majken. Och det var då ensam i sin bostad i en Stockholmsförort som hon föll på knä och bad till den Gud som hon faktiskt inte trodde på. Och så blev hon frälsningssoldat. Och var det, ja men fanns det på 50-talet någon i Lund om vilken man skulle ha sagt sig att hon kommer aldrig att bli frälsningssoldat, så var det Majken Johansson. Tanken följer han verkligen inte in. William Booth, han sa vid ett tillfälle, have you tried with tears? Har ni försökt med tårar? Många gånger så händer det att människor drabbas av någonting i sitt liv, en förlust i form av någon man håller av som dör. Eller en sjukdom eller någonting annat som slår ner som ett blixtnedslag. Och kanske många fler människor än som vill erkänna det bidrar då till Gud. Och det gjorde jag. Men jag var ingalunda något lätt byte så att säga. Jag hade en kamp i två år. Och gick och smög mig in i kyrkor och sådär. Och tittade lite försiktigt här och var. Men tyckte till sist att jag inte längre ville vara ensam, en slags salongskristen som sa att jag hade det där för mig själv. Så kom jag att fråga några som jag känner
Var ska man egentligen gå? Man vill bli så här, har lust att försöka sig på att ansluta sig till något samfund. Vad säger ni? Gå till mig, ni kan ju alltid lyssna på sången och musiken. Så blir vägen aldrig lång. Var sången 480. På sjunde kåren så gick hon en vårkväll halvt motsträvigt fram till botbänken och sa: Jesus, förlåt mig mina synder, som man förestavade henne. Och det var den 4 maj 1958. Jag satt nu inte längre längst bak i lokalen utan långt framme. Och jag tog till mig varenda stavelse ur den text som mötesledaren talade över. Ett rop för stridiga känslor gick jag ut i den sena majkvällen. Ett häftigt rökbegär gjorde sig genast gällande. Jag var stor rökare sedan 16-årsåldern. Och det var helt i led med trotset inom mig att jag snabbt gick ner i en liten tvärgata och tände en cigarett. De där präktiga frälsningssoldaterna rökte förstås inte. Medan jag blossade på cigaretten talade jag vredgat till den Gud som jag ju faktiskt dagligen umgicks med. Jag ville absolut inte bli frälst om inte den avlidna människa som jag älskade också fick bli det. Och hör sen, så ungefär lyd monologen. När jag hade stigit på bussen för att åka hem fann jag bland passagerarna en man som jag kände igen från en lösdrivarperiod i Klarakvarteren. När jag skulle stiga av bussen sa han till min förvåning: du kan väl ringa någon gång? Som du vet är vårt behov av tröst oändligt. Och sen så följde den så kallade tröstdebatten. På Majkens födelsedag den 7 augusti samma år så publicerades i Dagens Nyheter en artikel av Beppe Wolgers som hette Vem släcker vårt behov av tröst? Hette artikeln. Och Majken satte sig och svarade på den och skrev att hon berättade att hon hade fallit på knä och bett till Gud fast hon inte trodde på honom. Men, säger hon, jag har alltid trott på värdet av experiment. Och så skedde det obeskrivliga. Först bara detta oartikulerade, hjälp mig. Och man får hjälp. Och sen det ännu större och värre behovet att lägga fram sin skuld och få förlåtelse. Och man får det också. Och så tacksamheten och befrielsen och glädjen. Det var alltså Majkens första offentliga vittnesbörd, kan man väl säga. Tydligen han som var kårledare här på kåren hade sagt åt henne att kom nu och var med här, för nu ska vi göra ordning till julmässan här. Så hon kom hit och vi var ett par stycken här som höll på att slå in paket, och Majken kom och vi hade ingen aning om vem hon var. Men jag sa, där får du vara med och slå in paket. Men hon kunde faktiskt inte slå in ett paket. Så vi, hon fick ett annat jobb. Hon fick tejpa. Och sen så har jag ett annat roligt minne också. Det är, hon ville så gärna lära sig spela kornett. Så
Så hon frågade musikmästaren här på kåren om inte han ville hjälpa henne och lära henne spela kornett. Jo då, det skulle han göra. Så de träffades här på kåren då, och Mike, hennes första lektion, det var det att hon skulle lära sig att fälla upp ett notställ. Och ni som har sett de här gamla sortens notställ, ni vet att det inte är lätt. Men hon fick i läxan, tog med sig notstället hem hopfällt, och då är det ju inte större än så här. Och sen nästa lektion, så när hon kom hit då, kom med tunnelbanan vid Zinkens damm, så fick musikmästaren som kom från andra hållet se henne. Då kom hon Hornsgatan fram med notstället uppfällt så här som en julgran ungefär. Då hade hon klarat att fälla upp det, men hon kunde inte fälla ihop det. Så hon hade åkt ända från Östermalm med det där notstället. Efter något år bröt jag helt upp från mitt civila liv och utbildades till officer. Jag blev då en av kadetterna i den ring som det året på Frälsningsarméns krigsskolor världen över bar namnet Det helhjärtade. Jag tror att det måste ha varit en väldigt stor omställning för henne. Därför att hon hade ju haft eget boende och levt ganska många år. Hon var lite äldre än oss andra. Och komma in här då och bli lite omhändertagen som vi blev som kadetter. Utan att ha egen nyckel. Och inte kunna gå och komma som man ville, utan fick passa tider och mest fick ha enskilda studier på kvällarna och en liten kvällspromenad. Så måste det ha varit en stor omställning. Men Majken måste ha anpassat sig väldigt bra efter det, för det märktes inte någonting utav att hon kände det svårt på något sätt. Utan hon var glad och lycklig i sin situation och gick helt in för uppgiften här. Och hon tillhörde verkligen, som jag ser det, på ett rätt sätt kadettringen, det helhjärtade. Jag har en liten bok med 3 sidor i, och på varje står det ordet fri. Alla kadetterna, och vi fick ju både praktisk och teoretisk undervisning. Den praktiska gick ut på att vi gjorde hembesök 2 och 2. Då vi knackade på hos folk och bad att få komma in och spela, sjunga och vittna för dem. Och också att sälja stridsrop en dag i veckan. Majken och jag tyckte både om att gå på ölcaféer och sälja rop. Så ofta så sprang vi nästan från den ena caféet till det andra och sålde våra stridsrop. Och ibland så hände det att vi fick sjunga en sång, att vi inte fick gå förrän vi hade sjungit en sång för dem som satt där. Och då kunde det bli Säg känner du det underbara namnet eller Pärleporten. Men vi var glada och lyckliga. Och det var en härlig tid på officerskolan. Och jag tror att Majken var oerhört lycklig den här tiden. Tidigare så hade jag flytt in i allt möjligt annat. Jag hade flytt in i intellektualismen. Och jag hade flytt in i spriten. När jag kom till Stockholm som 23-åring, grovt alkoholiserad. Jag hade flytt till olika sorters människor. I ett försök att hos dem finna trygghet och fäste. Allt var bara svek. Det var bara vissna löv. Men jag var en utpräglad eskapist. Alla har ju egentligen varit överens om kvaliteterna i din nya bok och din poesi överhuvudtaget. Men också varit lite oroliga för vad som ska hända nu i den situation som har uppstått. Jag vill ju gärna naturligtvis passa på att säga att det är absurt att tro att jag upphör att vara författare. Det som har skett har inte inneburit någon slags hjärntvätt, så att vissa förmågor eller insikter eller kunskaper har plånats ut ur mig. Jag har inte berövats någonting, jag har fått någonting.
Nästa gång jag träffade henne, det var här nere på Mariatorget. Då var hon klädd i arméns uniform och hon stod och vaktade en kokande gryta. Det måste alltså ha varit i advent. Jag kan inte säga att jag blev närmare bekant med henne någonsin, men vi bytte böcker och hon kom på besök hos oss ibland. Och det var alltid roligt och blev ofta också långvariga tillställningar och glada. För hon hade sitt munspel med sig. Och hon läste också dikter ibland. Som hon hade. Och en gång var 1970 på våren i mars, så läste hon en dikt som sedan blev mycket populär och som hon gav oss en avskrift av, som heter Virveltrumma. Och den börjar så här. Jag kan inte läsa den, det ska hon göra själv. Klack mot sten, klack mot sten, det är jag som bestämmer takten i marsch, takten i marsch. När musiken ska börja låter jag så här. Det är jag som bestämmer takten i marsch, takten i marsch. När musiken ska börja låter jag så här. Ta, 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 tam, taradam, taradam. Jesus en frälsa förmår, Jesus en frälsa förmår, från det yttersta till det yttersta frälsa förmår. Tam-taradam, tam-taradam, tam-taradadada, taradada, tam. Det här var Virveltrumman, det hördes väl, och Majken Johansson som läste ur sin diktsamling Från Magdala. Och därmed över på ett mera individuellt plan. Hon hade ingen... För mig har hon gjort det som en god människa. Och vi har haft lite goda kontakter och vi har haft kontroverser ihop. Och hon på det andra planet och jag på mitt plan själv. Alltså. Och men som en vän och som en god kamrat. Så hon var jävligt fin, alltså. Mycket, mycket fin hon var, alltså. Och jag vet att alltså, när hon kom till Stockholm då, 50-talet. Och jag träffade Majken på sjunde kåren och då hade hon... Då träffade jag på Stockholm på Södermalm. Jag tror det var på Södermalm. Jag träffade hon, vet du. Hon blev så glad när hon träffade mig och vi kamrater och sånt där. Så kamratet som man brukar göra, vet du. Det var en kapten, så träffade jag inte Majken sen förrän vi kom ner. När jag kom från Stockholm och ner till Köpenhamn på tåget. Där hade hon kaffe på en termos och sa hon... Lasse, jag vill ha en kopp kaffe, jag visst. Men jag krök i det också. Det var då hon missade sin kaptenskara, sin officerskara. Alltså. Sen vet du, så skildes våra vägar ihop. Vi har inte haft det ihop, vi har bara goda vänner ihop. Och sen skildes våra vägar alltså, i Köpenhamn eller i Stockholm ihop. Frälsningsarmén räddade hennes liv, tror jag man kan säga, i synnerhet en enskild frälsningsarmémänniska, vilket väl är högsta graden i frälsningsarmén, nämligen Karin Hartman, som under ett par decennier fortsatte att rädda hennes liv och göra det möjligt. Och det är ett systerskap som jag känner mycket lite till, men som jag tror i sig är en oerhörd roman om nöd och nåd.
Ja, först var hon och hälsade på någon gång på Dalarö folkhögskola där jag var då. Jag var rektor för folkhögskolan. Vi startade 58. Men den första gången vi riktigt på allvar fick kontakt, det var 1964 vid pingsten. Majken hade haft en nedgångsperiod och hade skrivit några rader till mig till min födelsedag. Och där stod bed för mig och jag svarade på det där. Och sa att hon också var välkommen ut till folkhögskolan och ville. Och så pingstafton 1964 så kommer en taxi och Majken trillar ur taxin och var inte i så gott tillstånd precis. Men, och dagen därpå, det var pingstdagen, så hade hon ett väldigt behov av sprit. Men det fanns inte någon på Dalarö, utan jag kallade på en distriktsläkare som gav henne hjälp. Och sen hade vi kontakt och kom så småningom att få dela hem alltså. Och det betyder ju väldigt mycket för mig. Det blev ett, Majken hade sin mamma nere i Malmö och hade ett hjärtligt förhållande till henne. Umgicks per telefon, ringde varje söndag, ringde de varandra. Och sen var ju Majken där nere också ibland. Men hon behövde liksom något slags få vara barn och känna sig... Ja, både moders och få utlopp för sin längtan efter både moder och fader på närmare håll. Och så fick jag vara mamsan, som hon kallade mig. Majken bodde ju tidvis där på Hornsgatan då när hon skulle liksom frigöras från sin modersbundenhet till mig. Men det funkade ju inte, utan hon flyttade självmant tillbaka. Första gången hon flyttade till mig så var det pryl efter pryl, så det kom lite då. Det var också nu när hon flyttade från Hornsgatan och hyrde ut sin lägenhet där i andra hand. Så hon kallade sig ju ibland för min, för inakkorderingen här. Men och vi släppte ju aldrig kontakten efter 64, utan sen har jag hela livet haft det här Majken, gemenskapen med Majken mer eller mindre. Det gav mig mycket glädje att komma ut varje morgon i köket och hitta en liten lapp, en liten tynklapp på sin bricka. Det var väldigt roligt. Och Majken kallade sig för detta underliga ord, tynket. Det börjar med att vi läste Tove Janssons Vem ska trösta knyttet. Och då var det knyttet, men sen ändrade Majken det själv till tynket. Och när det var riktigt illa så var det ynketynket. Men de här morgonlapparna på brickan, de var ofta ett mycket glatt tynk. Att börja med så var det lite om vilken temperatur det var ute och sådär. Men så stod det så småningom, spar denna lapp. Och så blev det så att det här har jag sparat sedan det här är väl de sista 2 åren i alla fall. Det mesta sparat. Och det var små meddelanden. Det var liksom en liten dagbok i miniatyr det här så småningom. Och där står det ofta om just den här morgonångesten. Hon skriver en morgon att hon hade som en grävskopa av ångest klockan 4 på morgonen och trodde att hon hade syndat mot Gud. Och hade jag kommit ut då och då. Som skriver tack för att du finns. En annan morgon så säger hon att
God morgon, mamsan. 10:06-andakten var om Jesus som livets bröd. Jag sov till 5:10, är utsövd. Och så skriver hon lite senare där, Jesus har ordnat ett andligt skyddsrum för oss, är lika med bönen och andakten. PS, 6:00 hade Stockholm plus 13 grader. Jag hör inte till de där som kan gå omkring och få kontakt med, har lätt att få kontakt med människor eller, och som får vara ett medel till att omvända många. Men jag tyckte att en människa ska sätta in all min kraft för att rädda, och det var Mike. Jag tyckte att det hörde till min uppgift att fullfölja det, att göra allt för att hjälpa henne igenom. Och det har jag försökt. Jag kommer ihåg en situation här på Nedre Manila där vi sitter i det stora porträttgalleriet. Och där ju Majken ofta var i sina frälsningsarmékläder. Och hon sa ofta halleluja som man säger i frälsningsarmén. Och när hon sa det till mig i telefon när vi någon gång talades vid, så var det... Men dels var det ett extra... Men dels var det ett äkta frälsningsarmé halleluja, men det var också en liten ironisk accent från Lund på uvet där som en extra sväng. Och jag minns att hon här på Manila en gång sa halleluja till Lars Gyllensten, och då sa han tack detsamma, vilket var både roligt och respektfullt. En liten seg intellektuell som samtidigt vände sig mot den absurditet som hon någonstans visste att religionen var för henne, men som i det absurda såg den oerhörda styrkan att överleva. Människa mot alla odds, och diktare självklart. En väldigt fin diktare som visste precis vad hon sysslade med. Förtrogen med själens bråddjup, den vardagliga tristessen och all synd i hela världen. Men samtidigt mycket hemma i renhet och överlevnadskraft. Smuts och renhet trivdes på samma gång i hennes underliga, mycket egna universum. Jag tyckte om henne jättemycket, och jag tyckte om att hon vågade visa sina svagheter, att hon fortfarande behöll sin starka tro mitt i allt elände som hände henne emellanåt. Och jag var ju med några tillfällen när hon mådde riktigt dåligt och fick hjälpa henne hem när hon var ganska berusad, om man ska tala klarspråk. Men hon kom alltid igen, och jag kände aldrig att det här är en syndare på något sätt, utan det här i Majken, hon mår dåligt just nu och snart kommer hon att komma igång igen, och det gjorde hon alltid. Och då var hon lika lycklig och lika uppåt som hon var neråt emellanåt också. Det var ju Majken, hon hade en ständig kamp hela sitt liv, ja. Det är någonting som är upprörande med Majken Johansson. Hon kan kännas som en inträngling. Som om hon tog sig för att uppföra ett religiöst drama, eller kanske rättare en religiös happening, mitt i smattret på våra hedniska kontor, mitt i trafikvimlet på våra gudlösa gator. Jag misstänker att Majken Johanssons lyrik inte skulle ha den verkan den har, inte skulle övertyga som den gör, om det religiösa dramat inte på samma gång var ett psykologiskt drama,
som vi följer med våra sinnen på helspänn och med alla möjligheter till identifikation så länge vi befinner oss på ett igenkännligt mänskligt plan. Och det hör till Majken Johanssons religiösa strategi att inte införa Gud annat än som en förtvivlad möjlighet i en moralisk och existentiell katastrof. Liksom överlämnad åt sig själv går upprepningen genom världen. Inte med största ombytlighet kan vi köpa oss fria. Ena benet i graven, två nya föds. Grisen slaktas till jul, kycklingarna kläcks om våren. Giftermål och omgifte, slagsmål om och om igen, da capo, once more. Men en ändring är utlovad, en ände är pålyst. Ifrån fikonträdet skall enligt Markus och Lukas den lärdomen plockas att en gång upprepas för sista gången kärleken. En av hennes diktsamlingar är tillägnad en person som bara heter S. Och det finns dikter till denna person i andra samlingar, även i den sista. Och det tror jag, hon är mycket förtegen om denna person. Men den förekommer inte bara i vissa dikter, utan man har en känsla av att det finns en saknadens skugga faller över också mycket annat. Och jag tror att det blir lite missvisande och lite för snävt om man ser Majken som bara en ofrälst, otröstad eller svårtröstad flicka, bara ett barn, som sedan blev ett frälst barn. För det, denna sektor, detta andra måste till, som vi vet så lite om, måste till för att bilden ska bli hel. Après toi var på 70-talet en känd kärlekslager med Vicky Leandro som författare och vokalist. Ett år vann den Eurovisionsslagertävlan. Några ord i texten, vilka inte alls återges i min dikt, lyder: Je ne suis qu'un ombre de ton ombre après toi. Après toi, det kan ju alla som kan franska, betyder efter dig. Så nu läser jag min dikt Après toi. Eftersom bästa bot mot hjärtesot är skratta, har jag nästan fläkt käften ur led i snart 20 år nu. Flabbat så kinderna blev till stora bulor, blåsande av livslust, istället för att blekna av den dagligen vaknande smärtan efter dig. Finns ju dessa rader. Det är ju en oerhört fin kärleksdikt ändå. Några rader ur den. Den är från Magdala, står det. Bara för att jag är så rädd om fotorna jag har av dig, kysser jag inte sönder dem. För det ska räcka ända tills du själv står levande för mina ögon. Det är en fint som kärleksdikt, och ändå då han har får med också sin tro att de en gång, sin kristna tro att de en gång ska mötas. Diktandet avtog ju i frekvens. Hon skrev 3 diktsamlingar på 50-talet och 2 på 60-talet, och sen dröjde det i 20 år innan den sista kom 1989. Och man måste nog säga att det är den svagaste av hennes diktsamlingar. Samtidigt är det intressant att se hur hon bevarar både sin integritet och sin identitet. Hon man märker på olika sätt
Hon blinkar åt sitt gamla språk också i den sista diktsamlingen och säger att det finns dagar när hon kan verbalisera och reaktualisera vad det nu var. Och hon... svär. Hon har skrivit några roliga dikter om hur hon svär, om hon har svårt med andra budet, om hur hon blir, hon säger, skriver en jävla aset, en satkärring, jag blir så satans in i helvete förbannad. Och så sätter hon då tanksträck istället för vokalerna, och inte av pryderi tror jag, utan lite som en ironi, på samma sätt som när hon skrev den här munspelsvisan och tillägnade Nils Ferlin, satte tanksträck för vokalerna, liksom Alfred Westlund i Grönköping. Alltså hon, jag vill gärna uppleva henne som diktare i linjen från Bellman, Stagnelius, Sjöberg. Ska vi fortsätta med Ferlin, Taube, Forsell. Varför inte Majken Johansson i denna tradition som sätter ljud och ord och estrad ihop i en härlig blandning. Jag tror det är en tradition hon själv skulle uppskatta att man såg henne i. Man kan ju diskutera det här med kristen lyrik. Jag vet inte vad kristen lyrik riktigt är egentligen. Men en kristen författare är ju Majken, det är ju helt klart. Och hon använder då det här språket som inte alls handlar om tillit, utan om oerhört risktagande. Och tar med sig det in i trons språkvärld. Och därför behöver hon inte sitta och räkna på att ekvationen ska gå ihop. Harmonin var ju inte alls hennes rätta element. Tvärtom, alltså det var ju blod och eld, va? Inte alls en nice cup of tea att vara kristen. Eller att leva överhuvudtaget. Och det finns ju någonstans här också, ja just det, i den här första dikten. En liten släng åt Carl Wenbergs håll. Mitt namn är Mahahajken Johansson och mitt valspråk är att tekula färgar lackmuspapper gult. Och då har ju Carl Wenberg skrivit sin berömda dikt om den mycket lagoma tron. Den verkliga tekännaren tillagar sitt te sålunda. Den verkliga tekännaren, gudskännaren, människokännaren, sköljer själarna ordentligt med kokande vatten. Tron är bra även om den är orimlig, men låt den stå och dra i 3-5 minuter om du vill in i akademier. Och så slutar han ju då med att kall tro är den bästa och billigaste läskedrycken. Det var ju någonting som var otänkbart, tror jag, för Majken. Att ha en sån tro som skulle på något sätt ge henne någon sorts vila. Utan det var räddning. Jag är papperspillen som står där tyst och ser henne springa förbi varje morgon. Helst skulle hon vilja jag var levande och ropade heja, heja. Idag pustar hon inte ofta. Färre bockar i kanten sätter jag. Klappjaktsvägen till yttermera visso. Djupfryst bäck om vintern. Forsande pål om våren. Adrenalinets okvädingsord haglar ur munnen på henne. Vla byracka för varenda hund hon möter. Ända bort ifrån Valhalla vägen hör jag hennes råskäll på bilisterna. Det där skulle åtminstone begripa sådan vokabulär. Vad duktig hon är. Tänk, varenda morgon. Bara det att hon saknar mål och mening med det hela. En stunds välbefinnande över stretch och välling förbyts vid arbetsbordet i samma ena bakläxa. Bodybuilding fyller inte dina tomma pappersark med dikter den här dagen heller. Hon sa till mig en gång när jag intervjuade henne att jag tycker att jag upplever Guds nåd så fint när jag simmar.
Då ligger hon och simmar och är arg på alla andra som är där i bassängen. Trots att hon säger att hon tänker då på William Booth, William kallar hon honom för, som sa att hans valspråk var others, andra. Och ändå när hon ligger där så blir hon arg på feta gubbarslet och ungjävlarna som simmar i de andra banorna. Tork, det är det inte. Utan det är på ett behandlingshem så får man lära sig att istället för att dricka sprit, jogga, köra hårt med sig själv i alla möjliga omständigheter. Dessutom gör mig en joggingrunda eller en lång simtur på GIH-badet snällare mot överstelöjtnant Karin Hartman. Ja, men det var ju underbart. Men Majken, jag vill fråga dig. Det här handlar väldigt mycket om kroppen. Men finns det några själens endorfiner att vinna? Ja, man mår bra till kropp och själ. Alla kände ju till hennes vanor när hon var depressiv och visade sig en själs stora nakenhet och smärta och sorg över detta liv. Och plötsligt så blev hon någon helt annan. Den strikta gudspartisanen i frälsningsarmén. Som med sin oerhörda stämma kallade på oss alla andra syndare. man kände sig väl i hennes sällskap för man visste att det var en kristen som hade varit med om någonting och som hade lidit. Och som hade arbetat sig fram mot denna tro. Det var ingen sån där spikrak väg in i den kristna gemenskapen. Utan tvärtom, verkligen. Det är en sån kristen som jag själv känner sån stark sympati för. Berätta om ditt sista möte med Majken. Ja, det var förmodligen en av hennes svårare perioder i livet. Då folk omkring henne nog prövades hårt på grund av hennes vanor och egenheter. Och hon var rätt disträ och hon drack. Och inte hade jag väntat mig henne just då i hög form, starkt och fin i uniformen, stå och sjunga med ekande stämma över Mariatorget i Stockholm. Och hon såg mig på 200 meters avstånd med sin vassa isblick. Och hävde upp en stämma mellan husen där. Gud bevara dig, schack! Och det kändes ända in i benmärgen, det lovar jag dig. Och då, när en troende människa står där till synes uppstigen från dödsriket. Som sagt, jag visste hur hon hade haft det ändå. Och med den övertygelsen. Det gör gott för en gammal agnostiker. Och här är den sista av Majkens tyngdlappar. Torsdagen den 9 december förra året. Där hon säger att hon vaknade först 6:30, härligt utsövd. Klockan 6 hade Stockholm minus 2 grader. Pappersinsamlingen, kanske GH i eftermiddag. Det var då hon simmade 1500 meter. Vi skulle nämligen fira jul på Gran Canaria. Och Majken förberedde resan. Hon hade just köpt ny resväska. Och hade redan packat badgrejerna. Ja, hon hade också packat en kaffeburk, fann jag sedan. Jag sa alltid att du behöver inte dra med dig kaffeburkar för det finns på, vi kommer till civiliserade områden. Du kan köpa kaffe där, men nej, Majken litade inte på att hon skulle få rätt sort. Hon hade packat kaffeburken redan. Och så läste hon spanska febrilt och man måste på kvällarna säga buenas noches istället för godnatt. Men den här sista dagen så kom det med posten återbäring på skatt och det var ett bra tillskott till reskassan och Majken jublade och fyllde i blanketten.
men skulle ta ut pengarna dagen därpå då vi skulle gå och vaccinera oss, sa hon. Och på eftermiddagen så begav hon sig till GH-badet och därifrån ringde hon till mig mycket stolt och rapporterade. Kan du visa hur mycket jag har simmat? Ja, 800 meter drog jag till med. Nej, 1500 meter sa hon. Det är väl en bra förberedelse till Kanarierna. Och sen på kvällen så beslöt vi att äta en kvällsmörgås var för sig. Och så skulle jag komma in till Majken och be aftonbön. Hon hade infört att vi skulle läsa Gud som haver varje kväll plus lite tillägg då. Och jag åt min smörgås och kom in och fann Majken sitta vid sitt bord med en halväten smörgås. Och sa, nu kommer jag för att be aftonbön. Men hon hängde med huvudet och svarade inte. Och så sa jag, har du somnat? Då ska jag försöka hjälpa dig i säng. Men hon bara drossade ner på mattan så jag sprang in till en granne och bad att få hjälp att få Majken till sängen. Och hon vaknade aldrig upp ur denna medvetslöshet. Längtans blåa blomma, en evighet har dröjt. Så tycks det mig tills nu, i vår svindlande minut. Se stjärnorna lyser från himmelen ner. Vår lycka är evig. Evigt som vårt liv. Evigt vårt liv.